Vinnare 2015 i Kalmar. Ja, det var enkel match. Ja, det var inte så svårt eller? Nej, det var dåligt motstånd. Hade du förväntat dig mer? Ja, jag trodde de var lite bättre. Vem var bäst av dem då? Det var nog första matchen mot Emin där det blev straffar. Är du taggad då? Kommer du vinna i Allsvenskan där uppe? Ja, om jag får spela med en bra supporter så blir det enkel match. Det var bra förra året så då kommer vi ta hem det i år. Är det något allsvenskt lag du är mest rädd för? Nej. Inget är speciellt bra så det blir enkelt.